1972. Klassen blev sämre och fabriken gick bättre och blev multinationell. Humanbehandling lovades den som lovade vara snäll. Flickan skrek, vi måste ta makten i våra händer och krossa kapitalismen. Snön föll vit när hon fördes bort av svartklädda polismän. Detta hände på 70-talet och klimatet det var ganska svalt. Folket tjänade kapitalet som tog betalt. Tusen fatt! Ja, välkommen hit Leif Nyhlén, gammal trummis här i Blå Tåget. Du skrattade när du såg det här. Ja, jo, det var alltid, det är alltid roligt att se gamla bilder som man har glömt bort. Proggen vägrar och dö, verkar det som. Det går, finns det någon nostalgivåg nu? Varför är det så, tror du? Ja, det är svårt att säga. Alltså det som liksom kommer... Proggen har väl aldrig riktigt varit borta. Den har ofta varit väldigt förtalad. Men samtidigt har det kommit unga, en ny generation som undrar vad var det där för någonting egentligen. Och det har alltid funnits liksom det existerar som en slags subkultur också. Liksom den nyupptäckts, så att säga. Den nyupptäckts, och så finns det naturligtvis en nostalgi hos dem som en gång var med. Men jag upplever att den lever vidare som just genom att det är nya unga människor som upptäcker. Åtminstone bitar av den och liksom tar reda på vad var det där för någonting egentligen. Jag ska lägga ihop de här bitarna nu i det här proggpusslet. Jag säger välkommen till Anna-Charlotta Gunnarsson. Tack. Programledare, journalist. Du gör en radioserie om just pop och politik i P4. Varför gör ni den här serien? Det finns några olika anledningar. En anledning är att jag tycker att det har fokuserats länge när det handlar om kultur. På just litteratur och på konst och de här klassiska kärnämnena. Men popmusiken nämns inte så ofta som en samtidsmarkör. Att man avläser samtiden utifrån popmusik. Så det var en av anledningarna. Och sen är det nutidshistoria. Och att liksom titta på samhällsutvecklingen genom poplåtar. Och sen ja, att gräva i de här poparkiven där man inte har grävt så mycket. Proggen är väldigt analyserad och väl redovisad. Men det finns väldigt mycket annan politisk popmusik som man knappt pratar om faktiskt. Vi får se om du kan påminna oss om några sådana exempel lite senare. Men du Leif, varför blev just 70-talets musik då så politisk? Ja, det beror på att 70-talet var så politiskt. Att det hände så mycket under den här tiden. Framförallt den tidigare hälften av 70-talet. Liksom den här, alltså vänsteruppsvinget. Snabbt växande medvetenheten. Framförallt via FNL-rörelsen och alltså själva Vietnamkriget. Alltså liksom att det ställdes helt enkelt nya frågor som krävde nya svar. Och när man skulle liksom svara så svarade man också genom att skapa konst, kultur, musik, litteratur. Mm. Så mycket av det som den konst eller kultur och musik som skapades då kom alldeles naturligt att fyllas med ett politiskt innehåll. Men du, Anna-Charlotta, proggen var ju de vänsterradikalas egen musikaliska megafon kan man väl säga. Men hur stor var proggen bland arbetarna på industrigolvet? Ja, det där de tvister det lärde kan man väl säga. Det är väl, alltså, jag tror att många faktiskt valde att lyssna på till exempel disco. Alltså, om man tittar på, apropå politisk musik, så hela den här Saturday Night Fever-vågen med John Travolta som en arbetarkille. Och så, det var ju också en helt annan typ av arbetarmusik. Mm. Så att jag tror många kanske då inte stod ut nästan med att få sin egen vardag skildrad upp i ansiktet. Utan då tog man avstånd istället. Så att och proggen är ju också, men det finns ju som Blå Tåget hade... Tore Bergers pengar där och i bakgrunden också, så att man det finns mycket där. Ja, den där Tore Bergers pengar var inte avgörande på något sätt. De var nödvändiga i en viss given krissituation. Men liksom hade inte de funnits så hade man klarat sig ändå. Men om vi plockar fram oss lite i tid här nu då. Den stora skillnaden mellan proggen och punken som tog över. Vad var skillnaden egentligen där? Musikstilen skulle jag säga mest. Alltså det var ju en ilska i punken som kanske inte fanns på samma sätt aggressivt i proggen. Där var det mer formuleringar som skildrade ilskan skulle jag vilja säga. Men sen så kom punken som ett nytt uttryck och jag menar proggen var ju punk på sitt sätt. Men... Ja, alltså, sen kan man säga att punken ju delvis knöt an till tidiga Precis. Former inom musikrörelsen. Alltså som
band som Love Explosion eller Gud i brallan eller i viss mån också Gunder Hägg när vi började. Gick tillbaka till den här enkelheten där, och där också själva den här idén att man behöver inte vara proffs. Alltså vid det laget hade musikrörelsen på många sätt professionaliserats. Och då gick man tillbaka till den här enkla. Och sen har vi också det att man hade inte liksom den här politiska heltäckande analysen. Liksom. Det gick tillbaka till en slags vrede på basplanet. Det är, liksom, det är väldigt mycket så att säga, också en slags ungdomens situation. Och så var det hela den no future-tanken att det liksom inte fanns några... Någon framtid liksom. Vi flyttar fram oss lite till 84-85. Då var de här stora galarna, välgörenhets, Band Aid, Live Aid. Här fick ju politiska musiken ett uppsving igen då. Vad ser ni för exempel på politik i musik idag då? Jag har massa svar. Du får se vad du tycker, Leif. Jag har ju inte den absoluta kollen idag, men jag upplever kanske framförallt väldigt mycket rapmusiken. Att där finns ju... Där hör jag med jämna mellan de texter som jag upplever som väldigt politiska och väldigt skarpa. Och även om det kanske inte finns någon sån här helhetslösning. Därför att vi hade ju så att säga en helhetslösning. Vi hade också en slags utopi. Ni hade hela paketet. Ja, vi hade hela paketet. Men vad ser du för politik idag? Ja, alltså jag håller med dig. Dels finns det väldigt mycket i hiphopen. Men sen så skulle jag vilja säga också att i takt med att jag ser ju inte politik eller pop och politik som bara höger, vänster och agitation, utan jag ser det som också samhällsutveckling och vad man skildrar speglar samhället. Så att jag kan ju se artister som Anna Ternheim och Broder Daniel och Säkert och sådär som väldigt politiska. Också har ju, alltså politikerna själva har ju också förändrat sig. Om du jämför Palme med Reinfeldt så är ju Palme en agitator mer och som slänger ur sig lite hårda grejer som han får försvara sen. Men det gör inte Reinfeldt. Och på samma sätt kan man se att musiken tycker jag också speglar ett annat samhälle. Men det är oftast på vänsterskalan vi hittar politiken som musiken som politiskt medel, sällan högerartister. Varför är det så då? Fast det är, alltså, att slå underifrån är ju mycket mer, det är roligare på något vis att få ett konstnärligt uttryck i det. Jag tror det finns, alltså det finns ju naturligtvis en massa artister som är höger, men man sjunger sen nolltaxering, jag vet inte. Nej, men sen beror också på hur man menar, alltså det, musik kan ju vara politisk genom att avstå från att vara politisk. Alltså tystnaden i de politiska frågorna säger lika mycket. Och är också en slags agitation om man säger så. Precis så tycker jag. Men jag håller med dig också. De exempel du tog som Säkert och så där. Där finns kanske inga politiska formuleringar. Men där finns en slags närvaro i nuet och i tiden. Och jag menar, det är väldigt mycket av det, progmusiken handlar inte alls om de här stora lösningarna och svaren på de stora frågorna, utan det handlar också framförallt mycket om att utgå från sig själv, sin situation i verkligheten. Där måste vi bryta. Tack ska ni ha båda två för att ni kom hit. Vi hade kunnat prata mer om det här, men nu är det dags för nyheter.